Skriver fortsätta. Sen är det jag har X och jag har Y på den andra. Så jag skulle se till att de är i samma position. Så om jag minus X där, båda led. Och sen den här minus Y, båda led också. Så har jag Y minus X minus 8,6 är lika med 0. Det blir så ju. Okej? Okay? På den andra så har jag negativ Y. Addera med 0,6x. Subtrahera med 7,4 är lika med 0. Så när jag adderar den så ser jag att den här är 0. Och sen har jag negativ 0,4x. Hoppas att ni ser det. Alltså 1x där. Egentligen det finns 1x där. Addera negativ då. Och sen addera med 0,6 så blir det negativ 0,4x. Sen den här blir 16,0. Subtraherar med. Så har vi. Adderar vi med 16 båda led. Så har vi negativ 0,4. X är lika med 16. Dividerar vi med negativ 0,4. Så har vi. X är lika med 160 genom 4. Om vi förlänger det med 10. Så. Då har vi 40. Så vårt x är ju 40. Negativ, negativ. Därför vi har ju negativ där. Ja, missade jag igen. Negativ 40. Okej? Okay? För y nu då så har vi y är lika med 0,6 multiplicerat med negativ 40 för x minus 7,4. Så har vi negativ 24. Ja, minus 7,4. Så har vi negativ 31,4 okej? Okay. För B. Ja, det är stora siffror. Höga siffror menar jag. Så kan vi väl titta om vi kan göra något annat. Nej, jag tror inte det. Nej. Och det vad vi kan göra är att vi multiplicerar den här med negativ 8 och den här med 7. Så har vi 43. Multiplicerar med 7. 301 är det. Så har vi b här. För 301 x addera med 7 gånger 8. Det är 56. Y är lika med 770. Och sen 15 gånger 3 gånger 4 nu då, 120. Negativ 120. X. Så tar jag med 56y är lika med 51. Det blir med 8. Negativ 408. Okej. Då är det 0. Det är 1. 8. 181. X är lika med 2. 6. 362. Dividerar med 181. Dividerar med 181. Så har vi X är lika med 18 gånger 2 är 36. Bra. Det nästa. Då har vi x här nu redan. Och y letar vi efter. Vi väljer den andra här. Så har vi 15 multiplicerat med 2. Addera med 7y är lika med 51. Minus 30 där. Minus 30. Så har vi 7y. Är lika med 21. Dividerar med 7. Dividerar med 7. Så har vi y är lika med 3. Så y är lika med 3.